Hej alla fräscha Robinson lovers. Här kommer bästa recapen, så listen up. Alltså nu börjar killarna fjortistjafsa också. Whatever. Det räcker inte att säga ja bara. Jag förstår. Det kom nya tjejer till killarna och Pontus blev typ kär i Marielle på en gång. Pontus är redan kär. Typ för att hon ville stoppa fingrarna i en fisk, tror jag. Nej, det är bara att stoppa in fingrarna. Ew. Ali börjar fråga asmycket konstiga frågor, typ värsta Jack Bauer. Är ni tävlingsinriktade? Kan ni säga ifrån om ni inte tycker att någonting är okej? Men då har ni precis sagt att ni är här för att vinna också. Tjejerna blev verkligen jätteglada när Nelly kom. Hej, välkommen. Lol. Sen var det typ fäcka i Blå lagunen. Eller alltså, jag vet inte, för jag brukar typ inte duscha på fester. Alltså Pontus och Ali klunsade om som skulle slippa hänga med Sara. Hallå, vad gör ni himla töntar? 2-2. Tjejerna sa betuttad hela tiden. Alltså vad är det? De pratar typ som min mormor. Betuttad. Är du betuttad? Ja. Jag är lite betuttad. Betuttad, det kan man ju bara ge. Ja, men Kalle, kan du ta någon tävling på allvar eller? Skärp dig. Jag satsar inte helhjärtat på det där. David hoppsprang jättekonstigt och han verkar typ vara rädd för Pontus. Alltså inte för att vara sån, men han är ju typ dubbelt så stor, så man fattar ju grejen. Alltså Oscar, hur söt är han liksom? Shit, så dreamy. Vad var jag? Just ja, sen var det öröd och alla var typ svintaskiga tycker jag. Alltså kolla själv om ni inte tror mig. Du fick alla röster, utom din egen. Ja, men det var allt. Take care, sweeties.